sidan så har jag satt ner sidan så det ska vara som skydd för vind och regn. Så jag dörrar här på sidan som jag har snäckt igen för att få lite mera skydd ifall det skulle börja blåsa från kanterna. Den här sidan har jag spänt upp med mina stavar så jag stoppar det så här. Och här. Och jag ville ha den lite lägre på min vänstra sida just för att där har jag huvudet så att det skulle börja blåsa kallt där. Och kan jag lämna in hit. Ut så här. Här är min underkilt som jag stoppar under hängmattan. Och så har jag haft en riktigt, riktigt varm och gosig sovsäck. Och utsikt jag har haft nu när det är jag gick och la mig vid 10-tiden, vaknade vi 5 första gången, somnade om, vaknade vi 7, somnade om, vaknade vi 10. Så det är den här friska naturluften är bra för det. Nu har jag precis börjat gå och som ni märkt med det paraplyet. Och det beror inte på att det regnar utan på att det snöar. Och det är lite mysigt så här. Det ska enligt SMHI vara vår här i Skåne, men ja, jag vet inte enligt, och enligt min definition från Norrbotten så är det ju vår när det snöar så här pass lite och är varmt och så, men jag vet inte om min skånska definition håller med om det, men det är SMHI som bestämmer. Nu vandrar jag längs efter en liten skogsbilväg och jag ska följa den runt 1 kilometer sådär. Sen svänger jag av in i skogen igen och ska passera ett lite mindre samhälle. Och ja, rent så här vandringsmässigt så är det helt perfekt temperatur just nu. Termometern visade runt 1-2 plus grader. Och det är väldigt skönt, då slipper man bli svettig. Så det är lite positivt. Det platta Skåne. Inte här i alla fall. Jag börjar med mig Göingeåsen. Och det är kuperat här. Men det är skönt. Lite andra vyer. Jag skulle visa på att det är väldigt, väldigt halt här normalt och även nu, så det är riktigt, riktigt bra risktänkande att stoppa upp ett rep så att folk kan ta sig upp utan att riskera att halka. Bra, bra förebyggande arbete. Nu har jag kommit fram till naturreservatet Göingeåsen och så jag ska gå mot så det blir spännande. Så jag ska gå mot norr. Jag kommer härifrån har jag gått. Så ni här så passerar några bilvägar. Så går jag ner här. Svänger. Korsar järnvägen. Ovanligt va? Och så går jag ner där. Så det kommer nog vara lite kuperat nu antar jag. Men det ska inte vara något problem. Däremot så regnar det en del och det blåser nu och det går bra om det blåser så att man har vinden mot ryggen och vinden mot ansiktet så jag får försöka parera med paraplyet. Men annars har jag ju om att det är sista dagen och visst, jag kan sticka ögon nästa gång till att njuta ändå. Mycket intressanta saker man ser när man är ute på vandring. Här till exempel den här lilla bäcken. Mysigt. Och givetvis är en järnväg här. Det var den jag berättade om att jag skulle korsa när jag var på väg in i Göingeåsens
naturreservat. Så nu har jag passerat igenom Göingeåsan. Och jag har gått nästan 6 kilometer på en timme, så det har varit ett bra tempo. Får se hur länge jag åker hålla det. Håller det tempot, säga, framme om ett par timmar i Sjöstad. Och då blir det att försöka hitta någon restaurang. Jag är väldigt sugen på någon bit kött. Så vi får se. Alternativt så har jag med mig lite mat och värma. Någon kikärtsgryta med lite paprika. Och det är inte heller helt fel. Så vi får se. Härligt att gå på en åker där det blåser och regnar lite lätt. Då vet man att man lever. Det är svårt att tänka sig att om bara någon månad så där, eller några månader rättare sagt, så kommer det vara odlat här och mat åt en hel del varelser. Det är inte så svårt att se framför sig hur vackert det är här sen när bokträden har slagit ut. Som ni ser så är det riktigt, riktigt mycket löv på marken. Och det är nog väldigt, väldigt, väldigt vackert här. När det sen har börjat slå ut. Jag börjar så sakteliga närma mig just idag. Och jag har gått cirka 18 kilometer nu. Räknar med att jag har kanske 4 kvar till Sjöstala. Och det har gått riktigt snabbt än så länge i alla fall. Jag räknar att jag kommer kunna ha ett bra tempo även mellan Lillsjödal och Sjöstala. Då är det en vanlig bilväg jag följer. Men jag återkommer när jag kommer fram till Lillsjödal om jag inte hittar något annat intressant tidigare. Nu har jag kommit fram till Lillsjödal. Bakom mig ser ni vindskyddet. Och lite överraskande fanns det faktiskt lite ved här. Så det var ju trevligt. Jag har faktiskt varit här i Lillsjödal en gång tidigare för 2,5 år sedan ungefär. Och då kunde vi bada här, men ja, just nu är det väl inget direkt badväder och bryggan är borta. Men det väcker i alla fall minnen hos mig om att det om, säg, 4 månader kommer vara riktigt, riktigt härligt här. Och det, jag hoppas att det går att se från den här kameran, men där borta har ni Lillsjödals kursgård. Det är ett riktigt trevligt ställe. Det är nog många studenter som har minnen därifrån. Och många som andra som har varit där men inte har någon minnen därifrån. Vi hörs när jag kommer till Sjöstala, eller om jag hittar något annat före det. Jag kommer fram till Sjöstala och har i mig lite käk. Så nu väntar jag på att tåget ska ta mig tillbaka till Lund. Jag gick i 3,5 timmar, nästan 4 timmar utan paus, och det känns i fötterna. 22 kilometer slutade dagens vandring på. Och den har avslutats med väldigt, väldigt mycket regn och blåst. Den observante ser säkert att jag har bytt jacka. Så tidigare gick jag med min vindjacka, men nu fick jag ta på mig en regnjacka istället. Det ska bli riktigt skönt att komma hem. Det blir att sätta igång bastun direkt när jag kommer fram. Och sen väntar tvättstuga och diskning och sånt där. Visigt. Men efter 2 dagar utomhus så känns vardagssysslorna mycket, mycket lättare. Tack för den här gången. Vi hörs.